Jag sa i Bastia, där jag var ju där nere på plats som sagt, och inför Bastia saknar också ett par offensiva spelare, vilket gör det ännu mer tung den här förlusten. Och jag sa också innan att det känns som när det stod 2-0 att Paris kommer att promenera hem den här matchen när de leder sig. Och det känns ju så inför Evian också att de ska klara det. Men med de slitningar som finns och det slarvet som görs, för släpper in på fasta situationer, så är man sårbar. Och nej, det är nog ganska spända, i alla fall runt omkring laget, ledning och sånt där, spända ansikten nu på lördag. Och hur går det? Jag tror de tar sig samman och vinner hemma ändå. De har trots allt inte så många förluster, och det skulle mycket till att förlora hemma, det tror jag.